M6 versus SL65 Black Series. M6 Touring mot Black Series. Jag kör kommer i toppfartsspärren för att så nu är det inkörd igår som satan då. Ja, alltså det vore riktigt fint. Ja. Det är ju många som frågar sig att den är en original. Ja, ja. Ja, den ja jag trodde inte heller på det vid första eventet, bara inte en chans liksom. Men vad, 458 måste ju varit fem bilängder före eller något. Ja. Något sånt. Ja, något sånt. Nu, jag höll inte koll bakom. Nej. Det räcker med att hålla framåt så att man håller sig kvar. Ja, det är jävligt cool, det är så fel. Thank you.
Jag ska köra mot den där svarta. Hur såg det ut när jag körde mot Porschen då? Va? Ja. Maxi. Nej, SL65 AMG, V8 bil, nej V12 med bil turbo. Ska du köra nu? Ja. Så vill du se det så får du åka ner och kolla. Jag skulle kunna...